Ja, vi tog ju hit det av en anledning såklart. Ja. Och det är så här... Ska vi bara göra det? Ja, bara... Kalle har blivit gravid. Jag är gravid. Det är så fint. Vi fick reda på det på vår femårsdag. Ja, men jag fattar inte fortfarande. Nu har det ju ändå gått för oss typ 10 dagar sen vi fick reda på det. Ja, nej, det är helt sjukt. Så om allt går som det ska så kommer den i juli. Karo filmade när hon berättade för mig. Och jag hamnade i någon slags över mega chock. Jag fattar verkligen ingenting. Vänta, jag har kvar kiss. Jag tar det till, Men älskling, hur känner du inför det här då? Hur känner du? Jag är skitglad! Okej. Är det den nya? Ja. Till sist var det 3 positiva tester och du trodde mig fortfarande inte tills du började med ditt eget kiss. Man lägger ju en sticka kiss där och så tyckte jag att den var så otydlig, för det var streck som skulle komma fram. Jag tyckte att strecken var så otydliga, så jag ville se hur ett negativt test såg ut. Så jag kissade i en egen sån glas. Och det funkar inte. Men det hände ingenting, det kom inte ett enda streck, så det funkar inte. Så där stod jag och pinkade den i onödan.